Vår plats mellan land och hav är här, nere vid sjön vid Saxafjärden, på Solnäs, Linnanäs, på Ljusterö. Ja, för mig är det så att jag har växt upp med vatten och skog. Och den här platsen har både vatten och skog. Vi är så tacksamma att vi får bo så här. Vi inser vilket privilegium vi har. Bara den enkla grejen att när man vaknar på morgon, hela året om faktiskt nästan, kunna gå ner till bryggan, snabbt doppa sig och upp till det varma kaffet. Wow! Som kommer hit för första gången brukar jag bli fascinerad över utsikten och få höra vattnet klucka och sådär. En del av dem blir ju avundsjuka och säger så här: det här skulle jag vilja ha, men det är inte till salu, säger jag.